Lektion 1. Gröna hemtransformationer. Vilka gröna förändringar har du gjort i ditt hem? Jag började med enkla energijusteringar. Vilken justering började du med först? Jag bytte ut glödlampor mot ledlampor. Minskade det dina elräkningar? Det minskade förbrukningen märkbart varje månad. Vad kom efter belysningsuppgraderingarna? Jag förbättrade isoleringen i dörrar och fönster. Har du tätat drag och lagt till tätningslister? Det gjorde jag, och inomhuskomforten förbättrades omedelbart. Har du uppgraderat ditt värmesystem? Jag installerade en programmerbar termostat. Sparar det energi genom att schemalägga temperaturer? Det minskar onödiga uppvärmnings- och kyltimmar. Har du funderat på förnybara energikällor? Ja, jag rådfrågade om att installera solpaneler på taket. Installerade du solpaneler till slut? Jag installerade ett enkelt system för att täcka användningen under dagtid. Krävde panelerna tillstånd eller inspektioner? De krävde tillstånd och en professionell installation. Hur lång tid tar det innan systemet betalar sig självt? Återbetalningstiden varierar, men besparingarna började snabbt. Har du ändrat dina vattenanvändningsvanor? Jag installerade duschmunstycken och kranar med lågt flöde. Har du justerat spolsystemen på toaletten också? Jag bytte ut äldre toaletter mot modeller med dubbelspolning. Samlar ni upp regnvatten för trädgårdsarbete? Jag satte upp en regntunna för att samla upp regnvatten från taket. Hur använder du det uppsamlade vattnet? Jag använder den för att vattna växter och städa utomhusområden. Har du bytt till hållbara rengöringsprodukter? Jag ersatte starka kemikalier med biologiskt nedbrytbara rengöringsmedel. Gör du hemmagjorda rengöringsmedel ibland? Jag gör enkla lösningar av vinäger och bikarbonat. Hur gick du tillväga för att minska avfall hemma? Jag har infört ett tydligt system för återvinning och kompostering. Komposterar du köksavfall inomhus eller utomhus? Jag komposterar i en utomhusbehållare och använder en liten uppsamlare inomhus. Minskade komposteringen din sopvolym? Det minskade soptippavfallet och förbättrade min trädgårdsjord. Har du ändrat dina köpvanor? Jag prioriterar hållbara varor och köper mer sällan. Köper du begagnade eller renoverade varor? Jag väljer ofta begagnade möbler och vitvaror av hög kvalitet. Hur utvärderar du energieffektiviteten hos apparater? Jag kontrollerar energimärkningar och jämför långsiktiga driftskostnader. Har du bytt ut ett gammalt kylskåp eller tvättmaskin? Jag bytte ut ett gammalt kylskåp mot ett högeffektivt modell. Har ni också ändrat tvättrutinerna? Jag tvättar fulla maskiner i kallt vatten och lufttorkar när det är möjligt. Har du ändrat dina matlagningsvanor för hållbarhet? Jag använder både tryckkokare och induktionshäll för att vara effektiv. Planerar du måltider för att minska matsvinnet? Jag planerar veckomenyer och fryser in överskottsmåltider. Har du odlat någon mat hemma? Jag sköter om en grönsaksträdgård och odlar örter.
Fungerar krukor i trädgårdar bra för små utrymmen? De är utmärkta för balkonger och små trädgårdar. Har ni ändrat trädgårdsskötseln för att den ska bli mer hållbar? Jag planterade inhemska arter som kräver mindre vatten och skötsel. Stödjer inhemska växter det lokala djurlivet? De lockar till sig pollinatörer och förbättrar den biologiska mångfalden. Har du modifierat ditt tak eller dina ytor för att minska värmen? Jag målade taket i en reflekterande färg och lade till skuggträd. Minskar skuggträd kylbehovet på sommaren? De sänker inomhustemperaturen och minskar användningen av luftkonditionering. Har ni förbättrat ventilationen för att förbättra inomhusluftens kvalitet? Jag installerade energiåtervinningsfläktar i viktiga områden. Utbyter dessa system gammal luft samtidigt som de sparar energi? De behåller värmen samtidigt som de effektivt släpper in frisk luft. Har du bytt golv eller material för hållbarhets skull? Jag valde återvunnet trä och ytbehandlingar med låga VOC-innehåll. Förbättrar material med låg flyktiga organiska föreningar inomhushälsan? De minskar kemikalieexponeringen och förbättrar komforten. Har du uppgraderat fönstren till dubbel- eller trippelglas? Jag installerade dubbelglasfönster i äldre rum. Påverkade det uppvärmning och ljuddämpning? Det förbättrade den termiska prestandan och minskade gatubuller. Har du installerat smarta hemenheter för att spara energi? Jag använder smarta kontakter och energiövervakningssystem. Följer ni upp energiförbrukningen i realtid? Jag följer mönster och anpassar beteenden därefter. Hur arbetade du med belysningsstyrning för effektivitet? Jag installerade rörelsesensorer i sällan använda rum. Minskar timmers och sensorer slöseri med el? De förhindrar att lampor oavsiktligt lämnas tända. Har ni justerat takavvattningen för hållbarhet? Jag lade till permeabel beläggning och biovalsar för att hantera avrinning. Minskar permeabla ytor översvämningsrisken? De gör att vatten kan tränga in och minskar belastningen på avlopp. Har ni undersökt grön finansiering för uppgraderingar? Jag undersökte incitament och lågränteprogram för effektiviseringsrenoveringar. Fick du några skatterabatter eller avdrag? Jag var berättigad till lokala rabatter för isolering och solcellsinstallationer. Hur valde ni entreprenörer för gröna projekt? Jag granskade erfarenhet, certifieringar och kundreferenser. Involverade du familjemedlemmar i hållbara rutiner? Jag lärde ut enkla dagliga vanor till alla hemma. Hur upprätthåller man motivationen för gröna metoder? Jag sätter upp mätbara mål och firar milstolpar. Mäter ni miljöpåverkan av förändringar? Jag spårar energi- och vattenräkningar och uppskattar koldioxidminskningar. Har du mött motstånd mot några förändringar från grannar eller familj? Vissa motsatte sig initiala kostnader, men besparingar och fördelar övertygade dem. Har några förändringar utlöst kontroverser i er gemenskap? Debatter uppstod om synliga solpaneler och inhemska växters estetik. Hur hanterade du samhällets farhågor? Jag delade data, anordnade informationsmöten och bjöd in till dialog.
Förespråkar du en bredare hållbarhet i grannskapet? Jag organiserar workshops och stödjer gemensamma trädgårdar. Har ni integrerat principerna för cirkulär ekonomi hemma? Jag återanvänder saker, lagar kläder och praktiserar medveten konsumtion. Använder du en delningsekonomi för sällan använda verktyg? Jag lånar verktyg från ett lokalt bibliotek. Hur hanterade ni belysning i utomhusutrymmen på ett hållbart sätt? Jag installerade solcellslampor för trädgården och rörelseaktiverade säkerhetslampor. Ger solcellslampor tillräcklig belysning för säkerheten? De är effektiva för gångvägar och stämningsbelysning. Har ni integrerat laddning av elbilar hemma? Jag installerade en nivå 2-laddare för att stödja en framtida elbil. Kräver hemladdning elektriska uppgraderingar? Det krävdes en elektriker för att säkerställa säker kapacitet och kabeldragning. Övervakar ni livscykelpåverkan på de produkter ni köper? Jag överväger hållbarhet, reparationsmöjligheter och alternativ vid slutet av livscykeln. Har du valt modulära möbler för att utöka användningen? Jag föredrar modulära och lättreparerbara designer. Hur utbildar ni gäster om era gröna hemmetoder? Jag förklarar enkla rutiner och uppmanar till deltagande på ett respektfullt sätt. Reagerar gäster någonsin negativt på förändringar som kompostering? Inledningsvis är en del osäkra, men de uppskattar ofta fördelarna. Har ni minskat på engångsplast hemma? Jag har tagit bort engångsbestick, tallrikar och avhämtningsbehållare. Har du bytt till återanvändbara lösningar för matförvaring? Jag använder glasburkar, bivaxomslag och behållare av rostfritt stål. Använder du energi medvetet under rusningstid? Jag flyttar tung användning av apparater till lågtrafik när det är möjligt. Har ni samarbetat med lokala beslutsfattare om hållbarhet? Jag deltog i kommunfullmäktiges möten för att stödja gröna incitament. Planerar ni ytterligare gröna uppgraderingar i framtiden? Jag planerar att utöka solcellskapaciteten och förbättra isoleringen ytterligare. Vilket är ditt bästa tips till husägare som vill bli grönare? Börja med små, överkomliga förändringar och mät deras effekt. Jag uppskattar ditt omfattande tillvägagångssätt och jag kommer att påbörja mina egna gröna uppgraderingar den här månaden. Lektion 2. Influencers förtroende och digital granskning. Hur bestämmer man sig för vilka influencers man ska lita på? Jag börjar med transparent redogörelse för sponsorskap. Litar du på influencers som döljer betalda partnerskap? Jag litar sällan på influencers som skymmer kommersiella kopplingar. Vilket är nästa kriterium du använder? Jag undersöker deras expertis och bakgrund som är relevant för ämnet. Hur verifierar man påstådda inloggningsuppgifter? Jag letar efter länkar till institutioner, publikationer och verifierbara profiler. Värdesätter du långsiktiga meriter? Ja, jämn kvalitet över tid bygger trovärdighet. Hur bedömer du innehållets noggrannhet? Jag kontrollerar deras påståenden mot primärkällor och pålitliga källor. Tar du hänsyn till engagemangsmått som följarantal? Jag överväger den försiktigt eftersom siffror kan manipuleras.
Hur upptäcker man manipulerade mätvärden? Jag letar efter plötsliga toppar, låg kommentarskvalitet och botliknande mönster. Läser du kommentarer för att bedöma publikens reaktioner? Jag läser kommentarer för att förstå hur communityn reagerar. Kan kommentarer vara vilseledande för trovärdigheten? Det kan de, eftersom ekokammare och samordnat beröm finns. Föredrar du influencers som citerar källor? Jag föredrar de som tillhandahåller länkar, studier eller dokumentation. Hur viktigt är ton och ödmjukhet i deras innehåll? Ödmjukhet och öppenhet för korrigering signalerar integritet. Följer du influencers som byter position ofta? Jag uppskattar välgrundade uppdateringar men litar inte på att man byter mening för att få inflytande. Hur utvärderar du deras kommersiella rekommendationer? Jag bedömer om rekommendationerna överensstämmer med deras uttalade värderingar. Är justering alltid ett gott tecken? Det kan det vara, men ensamhet bevisar inte ärlighet. Hur hanterar du influencers med starka politiska åsikter? Jag skiljer deras förespråkande från faktiska påståenden och verifierar båda. Kontrollerar ni intressekonflikter utöver sponsorskap? Jag kontrollerar affärsband, styrelsemedlemskap och affilierade relationer. Använder ni oberoende faktakontroller av influencers påståenden? Jag konsulterar faktagranskningssajter och originaldata när de är tillgängliga. Hur bemöter man influencers som förenklar komplexa frågor? Jag är fortfarande skeptisk och söker djupare analys någon annanstans. Litar du på influencers som erkänner osäkerhet? Jag litar mer på dem eftersom de undviker falsk säkerhet. Hur reagerar du på influencers som attackerar kritiker hårt? Aggressiv fientlighet mot kritiker undergräver trovärdigheten. Föredrar du influencers som interagerar respektfullt med experter? Ja, en respektfull dialog med experter är ett positivt tecken. Hur skiljer man genuina nischexperter från självutnämnda? Jag söker erkännande från kollegor, publikationer och respekt i samhället. Tänker du på innehållets produktionskvalitet? Produktionskvalitet är viktig, men det är inte den enda indikatorn på sanning. Hur väger man underhållningsvärde mot informationsvärde? Jag skiljer underhållning från faktabaserad tillförlitlighet och betecknar dem därefter. Följer du influencers som korrigerar sina misstag offentligt? Jag beundrar dem som transparent korrigerar fel och förklarar revideringar. Hur granskar man influencersponsrade produkter? Jag läser oberoende recensioner och kontrollerar objektiva testresultat. Misstror du influencers som marknadsför många orelaterade produkter? Överdriven diversifiering av rekommendationer väcker misstankar. Hur bedömer du kulturell känslighet i influencerinnehåll? Jag observerar om de samråder med berörda samhällen och visar respekt. Utvärderar ni influencers utifrån mångfald och inkludering i deras nätverk? Jag noterar om de förstärker olika röster och perspektiv. Hur verifierar man påståenden om hälsa och medicin? Jag konsulterar medicinska tidskrifter, officiella hälsomyndigheter och legitimerade yrkesverksamma. Undviker du influencers som kommer med dramatiska medicinska löften?
Jag undviker alla som lovar mirakelkurer eller garanterade resultat. Hur hanterar du influencers som använder rädsla eller upprördhet för att få åsikter? Jag är försiktig, eftersom sensationalism ofta offrar nyanser. Föredrar du influencers som erbjuder balanserade för- och nackdelar? Balanserade presentationer tyder på genomtänkt analys. Hur kontrollerar man om det finns deepfakes eller redigerade videor? Jag analyserar inkonsekvenser, kontrollerar originaluppladdningar och använder verifieringsverktyg. Tar du hänsyn till plattformspolicyer när du litar på influencers? Plattformstillämpning kan ha betydelse, men det är inte definitivt. Hur hanterar du influencers beteende över flera plattformar? Jag undersöker konsekvens över kanaler för att säkerställa autenticitet. Spårar ni om influencers engagerar sig i samhällstjänst eller aktivism? Jag uppskattar konkreta handlingar som matchar deras uttalade värderingar. Hur bemöter du influencers med juridiska kontroverser? Jag granskar domstolsregister, rättsliga resultat och trovärdig rapportering. Följer du grävande journalistik om influencers? Jag gör djupgående undersökningar för att avslöja dolda mönster. Hur bestämmer man sig för att sluta följa en influencer? Jag slutar följa när bevis visar på bedrägeri, utnyttjande eller skadligt beteende. Använder ni verktyg för att upptäcka sponsrat innehåll som inte redovisas? Jag använder webbläsartillägg och kontrollerar registreringsdatabaser när det är möjligt. Hur lär man elever att granska influencers? Jag tillhandahåller checklistor, exempel och praktisk övning i att verifiera påståenden. Uppmuntrar du skepticism utan cynism? Ja, sund skepticism ställer frågor samtidigt som den förblir öppen för bevis. Hur väger du karisma mot substans? Karisma drar till sig uppmärksamhet, men substans upprätthåller förtroende. Tar du hänsyn till influencerns ekonomiska modell? Jag bedömer om intäktsincitament kan snedvrida innehåll. Hur utvärderar du mikroinfluencers kontra kändisar? Mikroinfluencers kan erbjuda nischförtroende men kräver samma granskning. Följer du influencers som samarbetar med experter? Samarbeten med kvalificerade experter stärker trovärdigheten. Hur verifierar ni översättningar eller innehåll som inte är engelskt? Jag använder betrodda översättare och experter på tvärkulturella områden. Letar du efter manipulativa känslomässiga vädjanden? Jag kritiserar känslomässig manipulation och söker faktabaserade stöd. Hur skiljer man satir från designformation? Jag kontrollerar sammanhang, ansvarsfriskrivningar och utgivarens rykte. Rekommenderar du att man slutar följa alla efter en skandal? Jag utvärderar varje fall och agerar utifrån trovärdiga bevis. Hur uppmuntrar ni plattformar att förbättra transparensen? Jag stöder policyer för tydligare upplysningar och oberoende revisioner. Kontaktar du någonsin en influencer om dina funderingar? Jag gör det ibland och hänvisar artigt till bevis och ber om förtydliganden. Hur reagerar du när en influencer ändrar position etiskt? Jag välkomnar resonerad evolution och granskar motiven. Tror du att influencers kan vara positiva för den offentliga debatten?
De kan vara inflytelserika till det goda när de är ansvarsfulla och evidensbaserade. Vilken praktisk regel rekommenderar du att alla följer? Verifiera påståenden, kräv redogörelser och prioritera oberoende bevis. Jag kommer att tillämpa den regeln och främja noggrann utvärdering av influencers. Lektion 3. Den oförglömliga resan. Vilken var din mest minnesvärda reseupplevelse? Det var en resa genom 3 länder på en månad. Vilka länder besökte du på den resan? Jag besökte Portugal, Marocko och Spanien. Hur planerade du en så ambitiös resplan? Jag undersökte rutter, årstider och kulturella höjdpunkter noggrant. Reste du ensam eller med sällskap? Jag reste mestadels ensam och mötte lokalbefolkningen längs vägen. Varför valde du att resa ensam för en resan? Ensamresor erbjöd frihet och djup personlig reflektion. Hur hanterade du språkbarriärer? Jag lärde mig nyckelfraser och använde artiga gester. Öppnade den metoden upp nya upplevelser? Det ledde till inbjudningar till familjemåltider och autentiska samtal. Vilket ögonblick sticker ut från Portugal? En soluppgångspromenad längs klipporna ovanför Atlanten. Hur påverkade den soluppgången dig? Ljuset förändrade mitt perspektiv och kändes som en förnyelse. Vilket minne värnar du om från Marocko? En natt i ett ökenläger under ett oändligt stjärnfält. Lärde tystnaden i öknen dig något? Tystnaden avslöjade hur små bekymmer blir avlägsna i vidsträckta rum. Hur var interaktionerna med marockanska värdar? De var varma, generösa och stolta över sina traditioner. Vad lärde du dig av det lokala köket där? Kryddor kombinerar historia och berättelse i varje delad rätt. Vilken upplevelse definierade din tid i Spanien? En spontan flamencoföreställning i ett gammalt kvarter. Hur kändes det för dig när du fick den prestationen? Det kändes rått, brådskande och djupt mänskligt. Fanns det några överraskande utmaningar på resan? Tågstrejker och plötsligt väder tvingade fram ändringar i sista minuten. Hur hanterade du de störningarna? Jag behöll lugnet, anpassade planer och bad om hjälp när det behövdes. Har någon möte förändrat din långsiktiga syn? Ett samtal med en äldre hantverkare lärde mig tålamod och hantverksskicklighet. Hur dokumenterade du resan? Jag skrev korta reflektioner och tog noggranna fotografier. Har du någonsin känt dig otrygg när du reser ensam? En gång, på en fullsatt marknad, ingrep lokala försäljare vänligt. Hur hjälpte det dig att lita på främlingar igen? Deras beskydd återställde min tro på mänsklig vänlighet. Skapade ni bestående vänskaper på vägen? Jag knöt flera djupa vänskapsband som fortsätter än idag. Hur påverkade resor dina språkkunskaper? Fördjupning accelererade mina samtals- och lyssningsfärdigheter. Har du tagit med dig några traditioner hem? Jag började laga tagenes och vara värd för små musikkvällar. Hur påverkade dessa traditioner ditt sociala liv?
De fördjupade vänskaper och väckte ny kulturell nyfikenhet. Var budgeten en begränsning under resan? Jag budgeterade strikt men tillät enstaka lyxpåfyllningar för speciella tillfällen. Använder du reseappar eller pappersguider? Jag använde en blandning av båda för att balansera äkthet och bekvämlighet. Hur var den lokala transporten i jämförelse mellan länder? Portugal hade effektiva tåg, Marocko krävde flexibla taxibilar och Spanien erbjöd pålitlig höghastighetståg. Har du upplevt en kulturchock någonstans? Jag kände små ögonblick av desorientering, sedan glädje i lärandet. Vilka etiska val övervägde du som resenär? Jag respekterade lokala seder, stödde lokala företag och undvek exploaterande turer. Stötte du på några kontroversiella ögonblick som gäst? Jag bevittnade debatter om turistbeteende som skadar grannskap. Hur reagerade du personligen på de debatterna? Jag justerade mina val och främjade ansvarsfullt resande bland mina kollegor. Vilket sensoriskt minne återkommer tydligast? Doften av havssalt, kryddmarknader och varmt bröd i gryningen. Ifrågasatte du någonsin beslutet att resa då? Bara korta stunder under svåra stunder, sedan återvände tacksamheten snabbt. Hur påverkade resan din kreativitet? Det öppnade upp för nya idéer och en djupare aptit för historieberättande. Lärde du dig praktiska resefärdigheter på den resan? Jag lärde mig navigering, respektfull förhandling och beredskapsplanering. Vilket misstag lärde dig mest? Att förlora en liten väska lärde mig att duplicera dokument och säkerhetskopior. Har du någonsin upplevt ett kulturellt misstag? En gång läste jag fel en social ledtråd och bad uppriktigt om ursäkt. Hur förändrade ursäkten interaktionen? Ödmjukhet förvandlade tafatthet till ömsesidigt lärande. Behöll du souvenirer från den resan? Jag behöll några hantverksföremål och många fotografier. Vilken souvenir har den djupaste betydelsen? En liten vävd duk given av en hantverkare med en historia kopplad till. Hur delar du dina reseberättelser med andra? Jag berättar korta, livfulla historier och uppmanar till frågor för att lära ut sammanhang. Påverkade resan din karriär eller dina studier? Det inspirerade forskning om kulturbevarande och hantverksekonomier. Skulle du rekommendera liknande resor till engelskstudenter? Ja, eftersom resor ger ett levande språk och en kulturell kontext. Hur hanterade du stunder av ensamhet? Jag skrev brev, ringde hem och tackade ja till inbjudningar att äta middag med andra. Har du någonsin känt att resor var en lyx du inte kunde rättfärdiga? Jag övervägde alternativkostnader, men lärdomarna visade sig vara ovärderliga. Hur har lokala festivaler format dina minnen? Festivaler avslöjade gemensamma värderingar och skapade oförglömliga rytmer. Fotograferade du varje plats du besökte? Jag fotograferade selektivt för att vara närvarande i vissa ögonblick. Hur har minnet av den resan utvecklats över tid? Den har blivit fylligare och mer meningsfull med varje återberättelse. Vilken kontroversiell observation gjorde du om turism?
Populär turism kan utplåna lokalt liv om det inte hanteras varsamt. Hur bör resenärer reagera på den oron? Res ansvarsfullt, sök lokala röster och stöd hållbara metoder. Vilken sista läxa lärde dig resan? Öppenhet, ödmjukhet och modet att vara nyfiken är nödvändigheter att resa med. Min mest minnesvärda resa var en enda stad som förändrade mina antaganden. Vilken stad förändrade dina antaganden så djupt? Det var en stad som blandar gamla gator med stark modern konst. Hur påverkade konsten din uppfattning om staden? Konsten utmanade berättelser och krävde aktivt engagemang. Träffade du människor där som förändrade din världsbild? Jag träffade unga aktivister, äldre hantverkare och resenärer som debatterade högljutt. Var debatterna respektfulla eller hetsiga? De var ofta hetsiga men ärliga och upplysande. Kändes staden farlig någon gång? Ibland övervägde dock den kreativa energin rädslan. Vilken kulturell motsättning lade du märke till tydligast? Rikedom och fattigdom existerade sida vid sida inom samma kvarter. Hur påverkade den motsägelsen era samtal? Det tvingade fram uppriktiga samtal om ojämlikhet och ansvar. Ändrade du några vanor efter att du återvänt från din resa? Jag började stödja lokala hantverkare och volontärarbeta för kulturella ändamål. Har resor blivit en regelbunden vana för dig nu? Jag planerar resor medvetet för att lära mig, inte bara för att se.